Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Det går riktigt bra för Färjestad just nu. Efter den knackiga inledningen av SHL i höstas så har man nu tagit sig upp till toppen av serien. Och på de senaste 9 matcherna så har man tagit 21 poäng av 27 möjliga och bara förlorat en enda match. Och när vi var i Löfbergs Arena så träffade vi en riktig äkta Färjestad-supporter, Mikael Andersson från Mariestad. Han har suttit i publiken på de senaste 300 Färjestad-matcherna, både hemma och bortamatcher. Hur kom det sig att du började hålla på Färjestad? Ja, jättebra fråga. Ingen aning. Det är väl sen jag var hur liten som helst. Så det är väl Mariestad-killarna som kom till Färjestad, misstänker jag. Tittar du på spelschemat då innan säsongen drar igång och hur resorna ser ut? Ja, det gör jag. Jag brukar ha en månads framförhållning, ungefär. Du hade ju några här, det var både samma vecka, Skellefteå, Luleå och Norrlandsresa. Det är bra lösningar. Ja, det är jättebra när det ligger två. Denna säsongen gör du inte det. Nu är det bara fram och tillbaka hela tiden. Så januari är det 3 Norrlandsturer. 300 matcher, så vad har du för någon favoritarenor, bortarenor då här i Sverige? Det är väl de nyare, större som är trevliga att vara i. Sen finns det väl åt andra hållet. I vissa är jobbigt att vara i, helt enkelt. Mm. Det blir så. Är det några speciella spelare här då, under de här åren som du har fastnat extra för? Nej, det är väl några som man har kommit närmare och fått bra kontakt med. Så, Milan Golars är ju en sån som vi håller ju kontakten fortfarande. Så det är lite häftigt. Roligt att det går bra för laget också när du kommer till bortamatcherna här, när de tittar på det, men när du kommer med din Färjestad-tröja, det lila gula jag sett också då, det är lite mer respekt nu. Nej, det vet jag inte. Egentligen så gör jag det bara för mig själv egentligen. Så är det. Försöker hålla mig undan. Ja, du är med varje tv-sändning. Men i år har det ju gått riktigt bra. Vad tycker du om säsongen? Nej, jättebra. Synd med skador och lite sjukdomar nu på slutet, men då har ju moralen kommit upp istället, så det är riktigt kul. 300 fighter till nu då, är det någon höjdare du vill lyfta fram som du kommer ihåg extra? Nej, det finns väldigt mycket att plocka av, så det är svårt att ta fram någon speciell just nu, helt klart. Hur länge håller du på? Jag vet inte, det återstår att se. Vad säger du om det här spelet sen senaste uppehållet? Nej, men det har ju varit framgångsrikt. Vi har tagit väldigt mycket poäng. Och, sen tycker jag väl kanske sista 2 matcherna vi spelar lite väl. Vi hittar ett sätt att vinna och det är ju helt underbart. Men ska vi vinna över tid så måste vi ha lite mer eget spel och våga hålla i pucken. Jag tycker stundtals Linköpingsmatchen sista där, i början av tredje, så spelar vi lite mer med pucken och det ger oss lite mer energi, men stora stunder har kanske varit lite väl mycket chippa ut och låta motståndarna föra taktpinnen, men Marcus har varit kanon i mål och stängt igen totalt och vi har tagit 6 poäng den förra veckan, så att vi är nöjda. Var du själv nöjd med första delen där? Jag vet inte om du tackar nej till att vara kapten för laget där för att satsa på ett eget spel då? Ja, nej, men vi som hela laget, vi hade en tung inledning, men som sagt vi har steppat upp och det är inte alltid att spelet klickar 100%, men vi hittar sätt att vinna och olika sätt varje kväll, och det tycker jag är en riktig styrka vi har. Det syntes ju att direkt där mot Rögle att du hade tagit ett snabbt till där, lite otur att bli åka på 2 matchers avstängning då, men det känns bättre nu.
Ja, men det tycker jag. Som sagt, jag tyckte inte att det kändes jättedåligt i början heller, men det är så med lite självförtroende och man kommer lite snett in i någon situation och sådär. Men nu har det rullat på bra och som sagt, det viktigaste av allt är att laget vinner. Vad säger du om framtiden då? Vilka matcher runt jul? Ja, men det blir kul. Jag tycker det har varit ett ganska hattigt spelschema hittills och egentligen bara två matcher i veckan hela tiden. Så att det ska bli kul att spelschemat rullar igång på riktigt. Du är hemma och tränar landslagsvecka. Ja. Ja, men jag kände mig lite sliten och sådär. Och kroppen behöver vila. Så jag lyssnade på kroppen och så fick det bli så. Vad ser du annars om säsongen så här långt? Nej, men jag tycker vi har steppat upp här på slutet. Vi har 8 seger på de 9 senaste. Haft många borta, men vi har krigat på riktigt bra ändå. Alla offrar sig för varandra och vi sliter för varje steg där ute på isen. Så det är fantastiskt roligt så. Du och Linus Johansson och Jasper Olofsson här har taktat i lite grann och pinar motståndarna match efter match. Ja, jo, men jag tycker vi har spelat helt okej och inte släppt till mycket chanser, skapat en del. Men vi måste upp lite i produktionen också, tycker jag. Du har ju varit med några år där nu och ni kanske inte har spelat så bra hela tiden den här hösten, men ni har hittat vägar att vinna. Ja, jo, men det är väl de problemen vi har haft tidigare år. Och just när man spelar har lite sämre dagar och ändå kunna ta dem. 3 poängen som vi har gjort här de senaste matcherna och sen har vi en fantastisk målvakt som har stått på huvudet här lite för oss, så det är en viktig del i pusslet också. Och så det med målen, du skapar ju oerhört mycket och det är en hel del som går in, men vi hoppas på lite till. Ja, jo, nu har det gått några matcher sedan jag gjorde mål senast, så hoppas det kommer mot Örebro. Ja, bra genomfört av killarna, absolut. Var stabila, framförallt i försvarsspelet, så att vi går in i, eller gick in i det här uppehållet med en bra feeling. Kom in här direkt 3-2 poängar och kanske inte var värda riktigt alla poäng varje gång, men ni hittar vägar att vinna. Ja, men över tid så liksom du förtjänar att få speltid och du förtjänar att få dina poäng också, så jobbar du hårt över tid och kommer du få poäng. Sen ibland spelar du jäkligt bra och inte får poäng och ibland tar du poängen på annat vis. Och där har vi hittat, vi har blivit stabilare totalt och det är bra. Nyckeln känns lite grann att ni har mer spelare på tåget rejält än vad det varit tidigare kanske. Jag har varit så illa tvungna med så många borta över så lång tid, så att det har varit nödvändigt, tänkte jag. Nej, men vi hade ju helt klart ett område att förbättra ifrån i fjol och det var ju vår defensiv, både på rushen och vi pratar mittzon. I vår backcheck att vi skulle bli striktare där och det har vi blivit. Sen också vårt försvarsspel totalt sett stabilare och mer aggressivt tycker jag. Ni gick in i det förra uppehållet och sa du det att fast ni hade några skador att några har varit bra om vi har fortsatt. Nu har ni 2-1-0 vinster här, men nu behöver ni uppehållet. Ja, jag är helt enig med dig och jag hör vad du säger att vi pratade förra uppehållet att vi hade skador redan när vi gick in i det och så går vi in i nästa uppehåll och vi har fortsatt mycket skador och det har faktiskt varit en problematik för oss att vi har haft mycket folk borta väldigt länge. Alla lag har sina skador och sjukdomar över en period på en säsong. Våran period har varit, den har varit lång med skador och sjukdomar. Men det är ju fler som har fått ta ansvar här och ta mer ansvar under den här tiden. Ja, så är det ju att när en dörr stängs och öppnas en annan. Liksom, så att, och det har varit bra. Jag har sagt det till flera instanser att vi har en bra tråd i föreningen där vi har jobbat fram ett ramverk som även används på juniorsidan i spelstrategi och så. Och där kan jag inte ge nog med cred till mina assisterande coacher som har gjort ett jättebra jobb och follar in de här killarna så att de känner igen sig både i miljön, i övningar, i träning och i vårt sätt att spela ishockey, i vår spelstrategi. Så att bra jobb. De två sista matcherna är framförallt kanske seriefinalen mot Luleå här. Då går det riktigt på hörntänderna men vinner bägge matcherna med 1-0. Ja, och det, alltså du kan plocka fram statistik och du kan lyssna på vetenskaplig fakta. Till syvende och sist så ska det avgöras där ute på de 1800 kvadratmeterna som är. Och där har den här upplagan av Färjestad 18-19 visat att vi står upp för varann. Vi gör det som krävs, om det är blockade skott eller vad det än månde vara, så de har visat en jäkligt bra karaktär. Det här uppehållet då, vad har ni jobbat på nu då, och vad tänker ni jobba på? Vi har framförallt jobbat på att öka belastningen, fylla på våra depåer alltså med bra träning. Sen ska vi också se till att få vila ordentligt, så vi kommer ge 4 dagar helt ledigt här
Och det är väl lite med tanke på att vi inte har mer än 3 dagar vid jul där. Så att 4 dagar helt ledigt mentalt och kroppsligt, det tror jag vi kan behöva. Serien är ju jämn här också, 2-3 förluster. Då åker man några placeringar och nu är det tätt med matcherna 19, 21, 26, 28 och 30. Det rullar på bra direkt där. Ja, nej men så är det. Och vi har pratat om sedan 3 veckor tillbaka att vi spelar faktiskt slutspel varje kväll här. Och vi har gjort det bra och det är liksom... Det är inget sprintlopp vi springer, utan det är ett maratonlopp och det är 52 omgångar. Och vi ska gå över 52 omgångar och ska till slutspel, det är våran mål. Marcus Svensson och defensiven som ändå har varit nyckeln här. Jag är helt enig med dig, och inte bara Marcus Svensson. Glöm inte bort Adam. Marcus var skadad tidigare här. Adam kom in och inte bara gjorde ett bra målvaktsspel. Han vann matcher åt Färjestad BK, så att... Jäkligt glad för Adam också, även Macka naturligtvis, men totalt sett 2 målvakter som är beredda när det gäller. Jag tycker det känns bra. Jag känner mig mer trygg i spelet när jag vet att jag klarar av det. Jag tycker det har funkat bra att få spela med Jesse igen, så att det är en trygghet det också. Fick ju chansen här i Färjestad och var ju i Timrå tidigare och egentligen övrigskiller. Vad tänkte du? Hade du förväntat dig att fått det här förtroendet som du har fått nu? Nej, inte riktigt när jag kom i fjol kanske. Då var det mer att ta chansen och testa och se hur långt det räcker. Och sen får man ta det därifrån. Men jag tycker jag har utvecklats hela tiden och liksom blivit mer självsäker i allting. Så att, men det var väl ingenting jag hade förväntat mig i fjol. Och så... En gedigen höst har du gjort och sen så får du nästan slå lite personligt rekord här i seriefinalen mot Luleå hemma med 23-24 minuter och det var mycket is då. Ja, det var det, men det är bara kul också att få spela mycket och få mycket förtroende och liksom, så att liksom, ja, det blir lättare också när man får spela mycket som back. Du känner att du tagit steg till? Ja, men det tycker jag. Jag känner mig liksom mer självsäker på mig själv och liksom vet att jag klarar av det, så att då liksom blir det lättare att spela också. Framtiden här då, vad tänker du där då? Det ser ju bra ut nu och det känns som att Färjestad äntligen är en riktig utmanare igen. Ja, men jag tycker att senaste månaden liksom, då har vi spelat som vi ska och kan, och då syns det att vi är svårslagen också. Bra lagmoral. Verkligen, det har vi verkligen visat nu senaste matcherna. Jag vill inte spela så jättebra alla matcher, men vi har ändå liksom varit stabil bakåt och liksom vunnit mot målet, så att riktigt bra moral har vi haft. Tycker jag börjar bra. Kom in i det väldigt bra tycker jag och bara fortsätta kriget och försökt ta en plats där ute i truppen i en femma, och jag lyckas göra och bara fortsätta. Jag bara gnuggat på liksom och njutit av det. Större och större roll. Det var ju 100-110 mil till hemmaplan annars i Luleå. Nu har du 1 kilometer och sett detta hela livet. Det måste ju vara ett lyft. Ja, exakt. Det är en dröm för mig att spela här i Färjestad. När jag fick chansen att komma hit. Och det blev liksom mer harmoni för mig hemma. Och det känns mycket enklare. Och det är kul att komma till jobbet varje dag. Så det är väldigt, trivs väldigt bra. Så får du lira med Oskar Sten och Fabian Sättelund här. Ni har ju varit lite grann drag igång det här. Ja, men exakt. Det är 2 väldigt bra spelare. Och det är väldigt kul att spela med dem. Vi kör liksom och håller fötterna igång hela tiden. Och det är väldigt lätt att spela med dem och väldigt roligt. Även fått spela lite grann i slutet av matcher och lite viktiga situationer också nu på slutet. Ja, men tycker vi... Vi skapar liksom målchanser. I början så gick inte puckarna in, men vi skapar dem. Och sen fick vi in några puckar och Ogge har gjort det väldigt bra. Även Fabbe också innan skadan. De kom tillbaka starkt också. Så. Jag tycker vi skapar målchanser och gör det ganska enkelt i egen zon och får ut dem. Kommer slå målrekord i år? Vem? Du kommer slå eget personligt målrekord i SHL i år? Nej, det vet jag inte. Men bara att vi vinner matchen så är jag nöjd. Jag tror du redan har gjort det nästan. Ja, jag tror jag hade 7 mål var i veckor en gång. Jag vet inte, nu var jag 4 nu kanske. Ja, kanske. Mm.
Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik.